Egentligen så skulle jag ju bara vara bisittare till Annika som skulle prata idag. Men eftersom alla här är sjuka så blev det jag nu då. Och jag tänkte prata lite grann om hur vi faktiskt jobbar med de här sakerna. Och ni har ju sett förut hur det ser ut för oss. När vi går in. Oops. Men hallå. Så här ser det ut för mig som lärare. Och då har vi ett e-learningsystem som vi jobbar med. Och det heter ju It's Learning, vi har ju nämnt det förut. Och att vi har valt att jobba med ett e-learningsystem, eller försökt att alla jobbar med ett e-learningsystem, är ju inte självklart. För lärare vill ju gärna göra sina egna saker, och vi har varit mycket för att tänka att låta alla blommor blomma och folk vara kreativa. Men det vi har upptäckt är ju att det är väldigt jobbigt för svaga elever. Och man får lov att vara kreativ inom den här ramen som e-learningssystemet då innebär. Så att eleverna känner igen sig och vet var man hittar olika saker. Och det här e-learningssystemet som vi använder då, It's Learning, det är ju integrerat med Extens naturligtvis. Så att vi har våra grupper som kommer därifrån. Och det är också något som inte är helt självklart. Lärare tycker om att kunna styra och ställa själva. Men då finns det en fördel med att det är integrerat, att man faktiskt får tillbaka om inte alla elever finns i grupperna och allt inte funkar med administrationen. Så egentligen, vi är rätt nöjda med det här. Och en sak jag skulle vilja säga kring det här med att använda samma system är ju, det ni säkert vet, att det är helt avgörande att skolledningen säger att nu går vi. Vi har hållit på med det här systemet nu ett antal år. Men inte förrän skolledningen nu pekar med hela handen, Björn och kompani, så kör alla. Och då blir det väldigt mycket lättare. För då tycker eleverna att det är helt naturligt. Och det är säkert på samma sätt med de här digitala böckerna också. Att när alla gör på det sättet så blir det väldigt mycket enklare. De duktiga eleverna klarar sig ju alltid. Men det är de svaga eleverna som vi tappar. Och sen har jag mina anteckningar här på telefonen. För vi försöker ju att köra papperslöst. Vilket eleverna inte har någonting alls emot. De lämnar gärna in sina saker här. Däremot så ser jag väldigt få blyertspennor. När jag försöker ha skriftliga läxförhör med penna och papper så får jag lov att ha med mig lite pennor själv. Ja, problemet med att skriva här är att de har så tillgång till så väldigt mycket resurser. Ibland vill jag veta vad de faktiskt kan. Ja, tycker jag är trevligt. Och då har vi redan sett här då. Det här är ju faktiskt en kurs som jag har just precis nu. Och de här eleverna ska ju då ha läxförhör på torsdag. Och det handlar om behaviorismen som vi har. Därför kommer alla länkar som ni har sett om behaviorismen. Och om de då funderar, vad är det för någonting vi ska kunna? Så funkar det ju nu då. Att direkt gå till de här sidorna som vi ska läsa. Och mina elever som har den här kursen, de har iPads. Och de har klagat bittert. För de tyckte att det hoppade. Så det jag gjorde då var att jag faktiskt tog min iPad, kopplade in den och visade, ja okej, det hoppar lite först, men sen så går det jättebra. Det jag tänkte att jag ville göra, det var ju att jag tänkte, jag kanske ska göra en liten videosnutt när jag visar och pratar om de här sidorna, för det är ganska svår text. Det är mycket som är jobbigt för årskurs 2 elever faktiskt i den här texten. Men det kan jag inte, för jag tittade på användarvillkoren på Glerups. Absolut förbjudet med all elektronisk mångfaldigande av det här materialet. Så där ser jag lite utvecklingspotential faktiskt. Att det skulle vara lite kul att jag kunde ha gjort en liten video och berättat att på den här sidan så ska ni koncentrera er på det här. På den här sidan ska ni göra det och lägga ut det på vårt interna nätverk där bara mina elever kan se det. Men jag får inte det idag. Tyvärr. Sen så är det också så som ni ser. Och så är det nästan alltid i mina kurser, eftersom vi har en lärobok som är för 3 kurser. Så är det nästan alltid så att vi läser aldrig hela kapitlen. Så de här quizen funkar ju inte.
överhuvudtaget, eftersom de har inte läst alltihopa som ska till det här. Så där ser jag också en liten utvecklingspotential. Nu får jag ju möjlighet att säga massa saker här. Jag vill kunna plocka ihop mina frågor, faktiskt. Så att jag kan säga att de här frågorna är till just den här gruppen. Eftersom för oss som har korta kurser så är det väldigt ofta så att vi måste kunna plocka. För annars dödar vi våra elever och det är ju jättesynd. Okej, sen är det ju också så då att ja, ni ser lite grann. Man jobbar ju väldigt mycket i psykologi, så är det ju jättemycket diskussioner. Och ett lärverktyg som It's Learning innehåller ju väldigt många, alltså så här man lägger ut uppgifter av olika slag. Här till exempel så har vi en uppgift om mina elever ska göra nu när jag är borta. Och då handlar det om att de går ut på nätet, de ser en film och sen så diskuterar de. Och sen då har de formerat sig i grupper och lämnar in de tre diskussionsprotokollen. Och så där jobbar jag jättemycket. För det är ju diskussioner vi vill att de ska göra. Men det som också är viktigt, eller det som är jätteviktigt, det är ju att det här verktyget är ju det som håller ihop kursen. Alltså den här It's Learning-portalen då. Så att både eleverna och jag, nu ska vi se så att inte jag lämnar ut mina elever här, så har samma uppfattning om vad man ska göra. Nu är jag inne som mig själv. Men för dem står det förhoppningsvis att de inte har gjort och sådär. Utan de står att de står olika typer av bedömning och olika typer av kommentarer som de har fått på sina uppgifter. Och det här kan ju eleverna gå in och titta på. Hemifrån, jämt. Vi har samma bedömningsmark. Förr, ni ser ju att jag är ålderstigen liksom Björn. Förr var det alltid en massa diskussioner. Vad är det för betyg? Varför är det underlag? Hur har du tänkt? Det är nästan aldrig det nu, för nu, de ser ju. Och de har fått återkoppling kontinuerligt under kursen. Så den här bedömningsöversikten, och där är ju inte bara skriftliga uppgifter, det är även diskussioner, det är alla möjliga inlämnings- och fördjupningsuppgifter de har gjort, är ju vårt kit i kursen. Min och elevernas, vi har samma uppfattning om vad vi har gjort. Så det är väl egentligen det allra viktigaste. Sen kan man ju göra massa saker i det här verktyget. Och det beror ju på vad man har för ska vi ställa oss någonstans där jag kan, till exempel där. Jaha, det var inte det som var problemet. Det var faktiskt så att jag inte kan vara elev och göra massa saker. Jo, jag kan göra, här ni ser, mappar, anteckningar, diskussioner. Använder jag ibland att eleverna diskuterar med varandra. Jag kan följa upp, vi kan diskutera med, om olika saker. Förklaringssekvenser använder jag nästan aldrig. Registreringar, att man kan välja område. Tester, jättelitet användningsområde för mig. Men jag vet språklärare som har hur mycket som helst. För att för dem är det ju de här lukttesterna, ni tittar ju lite grann på olika flervalstester och korta ord, viktigt. Men för mig i psykologi så är det ju nästan aldrig ett litet ord jag är ute efter, utan jag vill ju ha någon sorts sammanhang i det hela. Men det händer väl att man gör något sånt. Men undersökningar gör man naturligtvis. Att göra utvärderingar är väldigt lätt. Man går till en kurs som där Martin var inne här nu, till en gammal kurs jag haft. Där finns det ju då naturligtvis en utvärdering som eleverna har svarat på. Som de kan få säga, tyckte de att det var intressant, var det ointressant, nyttigt och så vidare. Och det är jättelätt att göra. Och det är väldigt lätt att använda den här igen. Och vi kan också ha samma, alltså man kan kopiera material från varandra. Och det är någonting som vi har jobbat med, försökt att få till med varierande framgång, att man delar material, att jag och Annika och Gabriella som har psykologi här skulle kunna ha
samma mallkurs och sen så kopierar vi ut saker och ting. Ja, det är en väg att gå. Vi försöker. Det är inte alltid man jobbar likadant. Okej. Jag kollar på min. Ja, jag har sagt det med formativ bedömning. Det finns stöd för matriser och sånt också. iPads har ju sina egna problem. Björn var inne på det. Ett stort problem med filhanteringen. Eleverna kan inte skicka in dokument som är gjorda till exempel i Pages direkt här utan att använda en speciell webbläsare. Men på något sätt kommer de förbi det. Ändå skickar de det som mejl eller också. Ja, de lyckas på de vänster få till det. Så att, Men den stora vinsten tror jag dels är att det finns en struktur så vi kan vara överens om vad är innehållet i kursen. Jag har ju delat upp det efter kapitel, men det kan man göra på lite olika sätt. Vi har vårt planeringsunderlag, vad ska vi göra? Jag har ju också saker som inte syns för eleverna, som jag är så fantastiskt dålig på namn. Så har jag en omgång med klasskort där som jag kan titta på inom lektionen. Hur ser de ut, mina elever? Så kommer jag ihåg namnen kanske. Så man behöver ju inte ha allting. Alltså, jag har ju allt samlat här för min del. Om jag går in i en sån här så finns det ju både saker som de ska göra. Saker som jag har lagt. Läxförhören här är ju inte aktiva. Det ska inte de se. Jag har gjort lite såna här filmer. Det här är ett ganska svårt avsnitt. Jag har pratat in olika saker. Det här tyckte eleverna var lite roligt. Alltså jag tyckte det var roligt. Jag frågade hur de tyckte om det här då. Jag har pratat om det här och berättat vad jag tyckte. Instrumentell inlärning. Den som kom på det här, han heter Skinner. Ja, de tyckte det var roligt för att de tyckte att jag var så himla dryg. Men de tyckte ändå att det gav lite grann. Tipset var att prata lite fortare och försöka att inte låta så där himla dryg. Ja, men samtidigt är det en möjlighet för repetition. Jag ser det inte som något flipped classroom. Jag går igenom det här med eleverna. Men de har möjlighet att titta på det igen. För det är ganska svåra grejer. Okej. Vi har ju också möjligheter att släppa in speciallärare som kan titta på elevernas, vad de har gjort för någonting och vad de behöver göra. Så de kan, alltså vi lägger till dem i grupperna då så kan de hjälpa eleverna sen. Ja, sen så ofta är det ju faktiskt inte väldigt komplicerade grejer tycker jag som en hjälp. Alltså det här med till exempel att det finns länkar till YouTube-klipp tycker jag är himla bra. Alltså jag har en massa YouTube-klipp men jag hittade en massa nya i den här boken. Och det är jättebra för mig. Sen studentlitteratur har jag har ju en bok från studentlitteratur och en från Gleb så jag kan vara väldigt opartisk. Ja, studentlitteratur har ju andra grejer. Ja. Och man får bara visa det då. Alltså att, med den här gruppen som jag har den här boken så håller vi just på att prata om psykoser och sånt. Då kan jag dels, jag kan visa ett fall, vi kan läsa det tillsammans. Och sen finns det en massa såna här fundera på grejer. Alltså, innan jag hade pappersbok, då var jag tvungen att ha med mig en dokumentläsare om vi skulle göra det här. För alla elever har inte med sig bok och det är jobbigt att ta fram frågorna. Nu kan jag bara ta fram det här på skärmen och sen så gör vi det. Så sådana enkla små grejer tycker jag är jättebra att kunna använda. Okej, får jag bara titta om det var något jätteviktigt? Jo,
En jätteviktig sak som jag också vill föra fram till de här läromedelsförslagen. Det första mina elever sa när de sa att de skulle få en sån här bok var: kan vi läsa den offline? Nej, sa jag. Det kommer. För de har faktiskt inte anslutning jämt. Och jag kan ju, med tanke på copyright och sånt, säga okej, gör skändumpar. Det får jag inte göra heller. De får inte, får inte kopiera materialet. Så fixa den där offline-versionen, både studentlitteratur och lärare. Snälla. Bra. Tack Ylva. Det där gick väldigt fort, jag är väldigt ledsen. Men man kan säga så här. I det här huset, som jag sa, 20 pedagoger som far åt alla håll, fram och tillbaka, hit och dit, och testar precis alla gränser. Mina elever, mina 324 elever, skulle aldrig klara det om inte vi hade en väldigt stram yttre form, det vill säga de här 120 gånger 60 meterna som en fotbollsplan är, det vill säga inrutandet i en lärplattform. Sen vilken lärplattform spelar ingen roll, men att skapa ordning och reda och där innanför sen kunna göra precis egentligen vad som helst. Men det ger alla elever möjligheten att vara med i matchen. Så. Ja, Lennart, din tur.